Ja, du Sören Rex. 2-1 hemma mot Norrköping. Ett riktigt drömmål av dig. Och har ni topphäng nu kanske? Vi klättrar lite i alla fall. För att vi ska vara med i toppen så är det viktigt att vi vinner av de lagna som ligger där uppe. Så det var viktig vinst idag. Och, ja, det rullar på nu. Mycket självförtroende inom laget så att, det känns bra. Ditt mål är en riktig praktträff som jag sa här. Den går rakt upp i krysset. Beskriv det med dina egna ord. Får en bra boll för alla tror jag där. Kliver lite in i planen. Fortsätter lite mer än jag brukar göra. Sen ja, ger den fullt tryck. Ja, jätteskönt att se att det gick in framförallt. Det blir det vinnande målet. Är det karriärens snyggaste eller? Topp tre kanske. Om man blickar framåt lite nu, ni har Champions League-kval om bara några dagar. Stämningen i truppen på topp, eller? Ja, det tycker jag. Det ger mycket till lag, till en trupp, när man vinner många matcher. Och det är det vi gör för tiden. Spelar många matcher och har vunnit en del också. Så det är skönt att spela fotboll för tiden, og det er vigtigt, at vi blikker fremad og har fuld fokus på Cluj, som er der på onsdag. Har ni någon chans att utmana om en Europaplats genom allsvenskt spel i år och kanske även vinna ligan? Jag tror det absolut. Vi har möjlighet för att få en topp 3 placering som det krävs för att komma i Europa. Sen är det lite beroende på vad AIK har tänkt sig. De har fortfarande en del poäng framför oss så att vi får helt enkelt komma lite bakifrån och se till att vinna våra matcher. För din del så har du fått en helt ny position som wingback och det verkar passa dig fantastiskt bra. Kan du beskriva den här som skillnaden som har blivit med det nya spelsättet och Ove Röstlers intåg här? Ja, alltså det är ju en tränare som är väldigt klar med vad han vill och vad han förväntar av spelare. Han kräver mycket, men det är också det som är med till att få det bästa fram i oss spelare. Så jag tycker framförallt att vi blir bättre som ett lag. Vi sitter bättre ihop och tillåter inte så mycket till motståndarna. Sen är vi också blivit bättre framåt i planen också. Du verkar nöjd med dagens match. Hur nära toppprestation skulle du säga att det är? Om det är en toppprestation? Ja. Kanske vi har vunnit med lite fler mål. Vi hade